Hej och välkomna tillbaka. Vi fortsätter med vårt spel och det jag tänkte vi skulle göra nu när vi faktiskt kan gå runt med våran gubbe och hoppa och kameran följer med oss. Så tänkte jag vi skulle ta och kika på de här med mynten. Vi ska ju kunna plocka upp mynt och samla poäng. Så hur hanterar vi det här med kollisionen med mynten? Det tänkte jag vi skulle ta och kika på nu. Så studsar in i Unity igen och vi kan trycka på play-knappen för att se vad vi har. Jag har en gubbe, jag kan gå och jag kan hoppa och jag kan hoppa upp på murarna och springa och saker är frid och fröjd. Men jag vill kunna hantera just kollisionen med mynt. Vi tar och drar in ett mynt som vi hade i våran prefab. Släpper myntet exempelvis här, så att vi har någonstans att utgå ifrån. Och så tar vi och playar. Se vad som händer. Ja, jag går på myntet och jag går verkligen på myntet. Jag kommer inte ens förbi myntet. Jag kan hoppa över det kanske. Men på samma sätt som vår mur inte hade någon sak kopplad på sig, så samma sak blir det här. Vi behöver lägga på någon form av kontrollant som ser till att hantera det där. På min robotboy tar vi och lägger på en ny komponent i form av ett skript som vi kallar för Robot Controller. Och det här är ett nytt skript som jag trycker Create and Add på, lite utanför bild här. Så, vi har nu en ny komponent som vi kallar för en Robot Controller. Vi tar och flyttar in Robot Controller i skriptskatalogen och öppnar Robot Controller. För i den här så ska vi då skriva någonting som har med det här att göra. Vi suddar bort det som finns i den, för det behöver vi inte. Jag vill ha någonting som ska hända när jag går på det här myntet. Så vi börjar att testa. On Trigger Enter har vi ju använt tidigare. Men i det här fallet är det ju en 2D-collider som vi har, så on trigger enter 2D blir rätt sak att skriva här. Det är ju 2D som sagt som vi använder oss av, så därför blir det helt enkelt så att vi skriver någonting med on trigger enter 2D. Så där heter den också. Så, hur ska vi då göra när vi kommer på det här myntet? Ja, vi kan väl börja med att skriva ut någon felutskrift med vad som kan... Ja, om vi noterar helt enkelt... om vi har gått på något. Träffade på något får det helt enkelt stå när vi har gått på det här. Och så hoppas vi på att någonting händer. Vi hoppar tillbaka till Unity. Och vi har ju lagt på en debuggutskrift, så... Vi håller ögonen öppna här nere och vi krockar med trädet. Ingenting händer. Men vi krockar med myntet och ingenting händer när vi krockar med myntet heller. Hur kommer sig då det här? Vi krockar med myntet och inget händer. Vi kikar i vår konsol. Finns inga felutskrifter i konsolen. Så, vad är då problemet? Vår box collider är inte en trigger. Vi sätter att våran circle collider runt myntet var ju ingen trigger. Så, nu tar vi och provkör det där. När jag går på myntet får vi ut en en debuggutskrift som säger att vi träffade på något. Så där liten skillnad kan göra stor sak i slutändan. Vi behöver naturligtvis en trigger på vårt coin för att det där ska fungera som det var tänkt. Vi kan sluta och spela nu. Vårt coin har vi nu gjort en liten förändring på. Vi har ju sagt att den ska vara en trigger. För att andra mynt också ska vara en trigger. Om vi tar och drar in ett nytt mynt i våran scen och tittar på det nya myntet. Så ser vi att det nya myntet inte har triggen satt på sig. Vi vill ju att våran prefab ska gälla för alla mynt såklart. Om vi markerar myntet som vi gjorde från början som hade trigger på sig. Och inspektorn trycker på apply-knappen. Och slår den här förändringen igenom som vi har gjort på den här till alla prefabs av samma sak. Om vi nu markerar den andra myntet.
så ser vi att det andra myntet nu är en trigger också. Vi tar bort det där myntet, för nu har vi faktiskt fått det där att fungera ungefär som jag hade tänkt mig. Vi kan spela, och när vi spelar och går på ett mynt så kan vi detektera det där. Men vi vill ju testa lite ytterligare. Vi fick en debuggutskrift, vilket var trevligt, men för att närmare se om det faktiskt var myntet vi hoppade på eller om det var möjligen något annat, så vill vi ju kolla om det här other som vi träffade på har en tagg som är förlåt, som är coin. Om det som vi träffar på var ett coin, då tar vi och skriver ut ett annat meddelande. Vi träffade på ett mynt. Spara det där. Återvänder till Unity. Och provar. Där. Vi går på trädet. Inget händer. Vi går på myntet. Och som vi ser så träffade vi på ett mynt. Så då avslutar spelet och tittar lite noggrannare vad konsolen skrev ut. Här är några felutskrifter för att viewn var något konstigt. Men som vi ser här, vi får utskriften att vi träffade på något. Och vi får dessutom utskriften att vi träffade på ett mynt. Det vill säga vi har lyckats att detektera att taggen var just ett coin. Vi kan ta bort i buggutskriften att vi träffade något, för det vet vi redan har hänt. Så, vad vill vi göra? Knappast skriva ut en debuggutskrift. Det vi vill antagligen göra när vi träffar på ett mynt är att plocka upp myntet. Vi vill ta myntet. Så vi säger other game object set active false. Ah, tror jag tryckte på enter lite tidigare än vad jag behövde där. Sudda ut något sånt där ska det stå det. False vill vi helt enkelt ha där. Så, när vi går på ett coin så säger vi set active till false, och på det sättet så får vi helt sonika myntet att inaktiveras. Vi testar det där. Fram i gamefönstret. Max on play och play. Jag går, alltid frid och fröjd, alltid frid och fröjd. Nu ska jag gå på myntet som ska försvinna. Ka-ching! Och det gjorde det. Vi har lyckats att detektera att det var ett mynt som vi hoppade på, och vi hanterar den här kollisionen som inträffar då. Eftersom kollisionen var med just ett coin så säger vi till det där coinet att helt enkelt försvinna, inaktivera dig. Skriptet är Robot Controller som helt enkelt ligger på våran robot, så när vi träffar på någonting så blir ju other den sak som vi träffar på. Om det nu är ett buske, träd eller mur eller vad det må vara för någonting. Men när vi träffar på det här other i alla fall, då är det other som vi ska se till att inaktivera vad det lider. Och det var det jag hade hoppats på att vi skulle komma fram till hur vi gör. Tack!